lite sävjan. Det var den Leifs stod med då i förra SM-tävlingen för 14 dagar sedan. Åkte han sävligt? Ja, han åkte ju sävligt, men jag undrar om inte Leif åkte mer sävligt, för Leif blev bara fyra. Ja, men han hade ju svart bil och E85. Ja, men säv var han rackade. Ja, det var det, va? Vi får se hur det går för han idag. Ja. Det blir mycket spännande, men det var fredag kväll idag och de är ute på sträcka 2. Precis. Så nu har de ju 3 sträckor till att köra ikväll plus travbanan. Så imorgon blir det verkligen spännande, då ska vi ut och titta igen. Vi hörs för sen då. Tack och hej. Hej.